Så långt ser det ju rätt ut. Se så att det inte har förstört den här funktionen. Den stämmer här, eller jag kör här också. Man ser att den mäter ström där också, för den motorn lite grann, att den drar. För det är väl på alla de motorerna där framme egentligen som... Visar den att den är på sin lägsta punkt då. Så då, nu ska vi ju börja med att mäta den lägsta punkten. Så vi får ställa oss vid en banke här va. Vilken? Ska vi ställa oss här vid den här närmsta? Och så får vi spänna bladet. Och så ska man först mäta den lägsta, mata in vilken höjd det är på den lägsta. Och sen köra upp det till den översta, mäta och skriva upp vad det är på den översta. Då ska man mäta till den nedskränkta tanden på sågbladet. Och då måste vi spänna upp sågbladet också så att det blir alldeles rätt. Det måste bli lättast. Så där brukar vi ha det då. Den här inställningen på lägsta och högsta höjd, den gör man på alla mikronenheterna oavsett vilken såg du har. Om du har köpt den här färdiga modulen som de säljer, så gör man det, sätter det lägsta och högsta, men man behöver bara göra det en gång och sen så kan man ju finjustera med andra parametrar, men det får vi titta vidare på sen. Hur ser det ut? Om du backar tillbaka lite till. Vi kommer förbi. Vad sa du? Ja, så vi kommer förbi, tänker du? Ja. Där? Där, ja. Nej, ja, vi är inte förbi de skruvarna där. Men ifall den går för långt. Där är det minimum. Rent fysiskt. Ja, där har du ju gått emot den låga sensorn här. Ja. Men det är ju den... Men kan jag köra bladet framåt nu? Ja, det tror jag. Jag har lägsta hastigheten så. Den rör sig framåt. Stopp. Där är vi... Så det är ju typ någon millimeter. Ja. Men det betyder att det fysiska läget är okej. Okay. Då ska vi se vad vi har till där stocken ligger då. 22 på den nedåtgående skränkta tanden. Nu måste vi mata in det lägsta värdet. Alla settings är här. På den knappen där. Den kanske ska hållas inne ett tag då. Där. Ja. 3 sekunder skulle man hålla inne. Och då kommer den upp så. Och då ska vi mata in 92 tror jag. För lägsta. Perform F92 står det. Ja. När jag trycker på settingknappen så tänds F. Och sen så blinkar markören. Ja. Så då skriver man 92. Mm. Och så trycker jag Enter. Och då vill den ha en kod. Och så skriver jag in koden. Och nu vill den ha höjden där då. Ja, det var det den sa att vi skulle mäta. Don't set tooth to the blade. Mm. Ska jag skriva 22 här nu då? Mm. Mm. Och nu vill den att vi ska köra upp den till maxhöjden och mäta där. Då gör jag det. Mm.
Nu är den på det högsta. Ser det ut som att jag har rakt där eller? 8775 kanske. Nu ska jag se på. Jag ska titta på. Nej, 877. 877 är högsta läget. Så. Och så trycker vi F90 för att kalibrera. Och då sätter jag in 170 som ett testvärde. Och så trycker jag go to. Man ska trycka på den här knappen i 2 sekunder och sen skriva in det rätta värdet. 171. Då får vi göra en test till. Jag skriver in 400 och så trycker vi go to. Kolla vad vi har där, så ska vi se här vad det är. Det var inget bra val. Nej, men vi sänker ner den när jag tittar på vad vi kan göra här sedan. Jag sätter den på 200. Ja, 200 är inte heller bra. Alltså det är inte bra med dem på tumstocken. Jag kommer inte in till. Nej, men säg ett värde då. Du kan sätta 170. 170. Vad har du där? Där har jag Det fungerar. Du har ju varit med oss här nu när vi berättade lite om vad skillnaden kunde bli mot den gamla sågdatorn och hur nu vi har gjort den elektriska installationen, gjort den här saken som man måste göra första gången när man kör igång en Mikron Pro med kalibrering och sätta och de här olika höjderna. Men det finns ju mycket kvar att gå igenom. Bump-funktionen finns det ett antal olika som man kan använda som automatiskt går upp över stocken när man håller på att såga. Hur man matar in såglister och lite andra funktioner. Så vi kommer att fortsätta med några filmer som berättar om hur Mikron Pro fungerar. Och Bump Up blir nästa sak som vi visar i nästa film.